Välkommen till Skogens skvaller. Showen där vi får reda på vad de här kärle gömmer. I detta avsnitt ska jag ta reda på vad som... Det är julvärlden. Vi måste intervjua honom. Förgett mig honom. Åh, hej! Jag såg lite kvar fram där. He said the line there. Hej, jag är Benny Furcomo, va? Ja, yeah. Vem är du? Jag är Benny Wanner från New Productions. Och jag... Folk associerar ofta mig med dig ibland. Vad hade du håret? Inget. Fokusera på det. Ja. Yeah. Så, hur kommer det sig att du är här ute i skogen, helt ensam, Särars? Jag är ute på friluftsäventyr. Aha, hur kommer det sig? Är det någonting som fick dig att gå ut hit, specifikt? Vill vara nära naturen, koppla tillbaka till mina rötter och släktband och så vidare, och folk som bor i skogen kanske, eller djur och så. Hur är det här ute? Har du några tips för överlevnad här i denna vildmark? För er som också vill, kanske vill campa eller så vidare, så kan jag ge några av mina tips för en trevlig tid. Ja. Ja, ska vi börja? Jag tycker det är ja. Okej. Okay. Ett bra första steg i när man vad gäller att bo i skogen så är det bra om man kan hitta en bra plats att kanske sova på. Och då har man såklart ett tält med sig och sånt som jag har där borta där jag bor. Eller inte bor utan så här, du vet. Kampar, precis. Semester och sånt. Här sitter jag nu bara chillaxar lite. Och då är det alltid bra med lite träd och sådär skydd från ur och skur. Och gärna lite så här höjdskillnader och så för att skjuta från vind och så vidare. När det kommer vi att överleva i skogen, ifall du inte till exempel får se på ett vatten. Ja, visst. Har du alltså jag, i min situation så har jag ju mängder och mängder av bullar och kaffe och så vidare och så vidare. Borta. Vi behöver inte gå bort dit nu, det är privat. Vi kan stanna här. Men där borta är mentalet precis bara kanske 50 meter bort så har vi min kamp med ja, det är ett 4-rumstält där jag har kök och vardagsrum och gaming-setup, såklart. Ja, och sovrum och så vidare. Och så har jag några till tält med förråd och så. Mm. Så har jag också en stuga som jag byggde bara på någon dag. Skulle det vara möjligt att få se det här? Nej, men just nu så har jag lite gäster, så det passar inte. Vilka, är det familj och sånt? Det är... Alltså, det är lite gäster där. Så ingen det passar inte just nu. Va? Privat? Privat, ja. Japp. Skvall. Men har du någon tips på vatten? Ja, alltså här har vi ju min färska vattenkälla som man kan använda. Jag har ju stora vattenfilter uppe, men det här är ju lugnt att dricka ut det där. Bara rakt ur. Det är riktigt fräscht, tror jag, på att kolla här. Ni har ju fått höra det i skolan. Man ska alltid dricka ur stillastående vattenkällor. Man kan ta lite så här ur bara också. Mycket fräscht och gott. Inte bara så, men vi har inte hört så mycket från dig sen min före detta kollega Hetelsson pratade med dig förra året just där. Varför har det varit? Nej, men lite sådär out and about, lever livet, du vet. Vänner och familj och jag måste säga att jag hade en dålig period där mitt i en vårdnadsfejd med min första exfru. Men det är över, jag mår bra. Barnen har jag inte fått träffa, men annars... Det är skitunga. De gjorde sitt val, det är lugnt. Men det verkar lite kallt.
Kan? Ja, du... Nej då, jag är ju så välklädd. Ja, men jag vill bara ge dig lite tips. För att liksom, en sak som jag alltid har problem med hela tiden är att bara hålla mig varm om händerna. Mm, mm, mm. Och det är där, vet ni, ja, kolsvarta vattnena kommer i bilden. Kolla i dessa. Dessa fina, fina. De är helt otroligt varma. Och inte alls kalla. Oh, och det är definitivt min sponsor. Och jag, det är definitivt min sponsor. Jag får väldigt, väldigt mycket pengar. Jag är väldigt rik. Och faktum är att jag kommer att ha på mig det här under resten av den här intervjun. Ifall vi har mycket lyssnat. Så jag kommer alltså att ha på mig det här under tiden som jag har på mig det här. Jag håller på med det här intervjun. Julvärden? Julvärden? Julvärden! Stanna här, jag vet inte. Så kan det sluta en sån här julafton i de svenska skogarna. Jag kommer tillbaka nästa gång för ännu en mycket givande naturdokumentär. Benny Wow i sitt natur och habitat. Vad är det?